Hej! Äntligen har vi ett mikroskifte. Det är kanske trötta gerestenen. Kom ner till okkona Hilton, lät okkon tjukla om tekon. Vi tar mikroskifte kvann gerestenen. Vi börjar vi läckrar morgonmatsbuffé och inte glömma omelett alla minut. Wow! Kom, eisen nu røy nokkara vel utgjørda venningarøy. Etla lat mana der i tursdagen boble av tekon og njåt etter lekkra spa-økje. Wow, det er deilig. Som et god mikroskift enda vi en god bit av Hallartune, og ikke gløyma en lekkran drink vi okkara bar. Takk for det. Wow. Öll har uppe på det halda mikroskiftet. Tui har vi det fram ur tilbå.